Lektion 1. Hållbar avfallshantering. Hej Anna, har du hört talas om några effektiva sätt att hantera avfall hållbart? Hej John. Ja, det finns flera strategier vi kan anta för att minska avfallet. Det är fantastiskt att höra. Avfallsminskning är avgörande för miljöskyddet. Absolut. Ett viktigt steg är att träna återvinning regelbundet. Återvinning hjälper till att avleda avfall från deponier och främjar resursbevarande. En annan viktig aspekt är att minimera engångsartiklar som plastpåsar och sugrör. Att använda återanvändbara alternativ är ett enkelt men effektivt sätt att minska avfallet. Det är också viktigt att kompostera organiskt avfall istället för att kasta det i papperskorgen. Kompostering gör att organiska material kan sönderdelas naturligt och berika jorden. Det stämmer. Det är ett bra sätt att minska metanutsläppen från deponier. Finns det några specifika riktlinjer för effektiv kompostering? Ja, det är viktigt att balansera förhållandet mellan gröna och bruna material i komposthögen. Gröna material inkluderar fruktrester och gräsklipp, medan bruna material inkluderar löv och kvistar, eller hur? Det stämmer. Att uppnå en bra balans säkerställer korrekt sönderdelning. Det är bra att känna till grunderna i kompostering. Vad mer kan vi göra för att hantera avfall på ett hållbart sätt? Ett annat tillvägagångssätt är att öva medveten konsumtion och undvika onödiga inköp. Mindful konsumtion hjälper till att minska mängden avfall som genereras i första hand. Absolut. Det är viktigt att ta hänsyn till livslängden och miljöpåverkan av de produkter vi köper. Det är en bra poäng. Att göra medvetna val kan göra stor skillnad. Det är också viktigt att stödja företag som prioriterar hållbarhet och avfallsminskning. Genom att stödja miljövänliga företag uppmuntrar vi en mer hållbar marknad. Det stämmer. Våra val som konsumenter har kraften att driva positiv förändring. Det är inspirerande att se hur små insatser kan bidra till en mer hållbar framtid. Verkligen. Varje ansträngning räknas när det gäller avfallshantering och bevarande. Tack för att du delar med dig av dessa värdefulla insikter, Anna. De är praktiska och effektfulla. Du är välkommen, John. Låt oss fortsätta att öka medvetenheten och vidta åtgärder för en grönare planet. Absolut, Anna. Tillsammans kan vi göra skillnad när det gäller att hantera avfall på ett hållbart sätt. Skål för det, John. Låt oss sträva efter en renare och mer hållbar framtid. Skål verkligen! Här är hållbar avfallshantering och en hälsosammare planet för alla. Lektion 2. Främja förnybar energi. Hej Anna! Har du följt utvecklingen inom förnybar energi? Hej John. Ja, förnybar energi är avgörande för en hållbar framtid. Det stämmer. Vilka är några förnybara energikällor som du tycker är intressanta? Solenergi är särskilt fascinerande.
Den utnyttjar kraften från solen. Solenergi är riklig och ren, vilket gör den till ett lovande alternativ till fossila bränslen. Absolut. Det är viktigt att främja solenergi som en livskraftig energikälla. Finns det några specifika fördelar med solenergi som du kan tänka på? Solenergi är förnybar, vilket betyder att den inte kommer att ta slut som fossila bränslen. Det är en betydande fördel. Vi behöver hållbara energikällor på lång sikt. Solpaneler kan också installeras på hustaken med hjälp av tillgängligt utrymme. Det är bekvämt. Det gör det möjligt för individer och samhällen att generera sin egen el. En annan intressant förnybar energikälla är vindkraft. Vindkraft har utnyttjats i århundraden, men den blir mer avancerad nu. Vindkraftverk kan generera elektricitet genom att utnyttja vindens kraft. Det är imponerande. Det är fantastiskt att se vindkraften utnyttjas i större skala. Vindkraftsparker byggs i områden med starka och konsekventa vindmönster. Det är spännande att bevittna tillväxten av vindkraft som en hållbar lösning. En annan förnybar energikälla som är värd att nämna är vattenkraft. Vattenkraft använder strömmande vatten för att generera el, eller hur? Ja, det kan genereras från floder, dammar eller till och med tidvatten. Vattenkraft har använts under lång tid och är en pålitlig energikälla. Det är faktiskt ett rent och förnybart alternativ för att generera el. Det är uppmuntrande att se övergången till förnybara energikällor. Absolut. Att investera i förnybar energi är att investera i en hållbar framtid. Tack för att du delar med dig av dessa insikter, Anna. Det är viktigt att öka medvetenheten om förnybar energi. Du är välkommen, John. Låt oss fortsätta att främja och stödja initiativ för förnybar energi. Definitivt, Anna. Tillsammans kan vi göra en positiv inverkan på vår miljö. Låt oss sprida ordet om fördelarna med förnybar energi och inspirera andra att vidta åtgärder. Skål för det, Anna. Här är en framtid som drivs av ren och hållbar energi. Skål verkligen, John. Låt oss arbeta för en grönare och ljusare morgondag. Absolut. Låt oss omfamna förnybar energi och skapa en hållbar värld för kommande generationer. Lektion 3. Konsten att fotografera. Hej Anna, jag hörde att du gillar fotografering. Vilken typ av motiv tycker du om att fånga? Hej John. Jag tycker att fånga landskap och naturscener är fascinerande. Landskap kan vara hisnande. Har du några favoritplatser? Jag älskar att åka till bergen eller nära vattendrag för att fånga fridfulla landskap. Det låter fantastiskt. Naturen har så mycket skönhet att erbjuda. Det gör det. Jag tycker också om att fotografera människor och fånga deras känslor.
Att fotografera människor kan vara mycket uttrycksfullt. Hur närmar du dig det? Jag försöker fånga uppriktiga stunder som återspeglar deras sanna personligheter. Uppriktiga bilder har ofta en naturlig och äkta känsla för dem. Ja, det handlar om att fånga essensen hos en person i just det ögonblicket. Det låter utmanande men givande. Några andra motiv du tycker om att fotografera? Arkitektur är ett annat område som jag tycker är spännande. Arkitektonisk fotografering kan visa upp unika mönster och strukturer. Exakt. Jag älskar att fånga de intrikata detaljerna och spelet mellan ljus och skuggor. Det är intressant hur fotografering tillåter oss att uppskatta skönheten i olika ämnen. Absolut. Det hjälper oss att se världen ur ett annat perspektiv. Vilken utrustning använder du för din fotografering? Jag har en DSLR-kamera med olika linser för att passa olika situationer. Att ha rätt utrustning kan förbättra kvaliteten på dina fotografier. Ja, men det är också viktigt att fokusera på komposition och berättande. Komposition spelar en viktig roll för att skapa visuellt tilltalande bilder. Det gör det. Det hjälper till att vägleda betraktarens öga och väcka känslor. Har du några tips till någon som börjar med fotografering? Övning är nyckeln. Experimentera med olika ämnen och tekniker. Det är bra råd. Ju mer du tränar, desto bättre blir du. Och var inte rädd för att prova nya saker och tänja på dina kreativa gränser. Det är ett bra tankesätt att ha. Det handlar om kontinuerligt lärande och tillväxt. Fotografering är ett underbart sätt att uttrycka kreativitet och fånga ögonblick. Det är det verkligen. Tack för att du delar din passion för fotografering, Anna. Du är välkommen, John. Jag hoppas att det inspirerar andra att utforska fotokonsten. Låt oss uppmuntra andra att plocka upp en kamera och börja fånga sina egna unika perspektiv. Absolut, John. Låt oss fira fotografiets skönhet och de historier det kan berätta. Skål för det, Anna. Här är fotokonsten och de ögonblick som den odödlig gör. Skål verkligen, John. Låt oss fortsätta fånga världen genom våra linser och dela vår vision med andra. Definitivt. Anna, låt oss fortsätta att inspirera och inspireras av fotokonsten. Lektion 4. Viktiga tillbehör. Hej Anna, jag har precis köpt en ny surfplatta och jag letar efter ett skydd. Har du några rekommendationer? Hej John. Jag fick nyligen ett skydd till min surfplatta också. Jag kan hjälpa dig med det. Det skulle vara jättebra. Jag vill hålla min surfplatta säker från repor och oavsiktliga droppar. Jag förstår. Ett bra skydd kan ge det nödvändiga skyddet. Vilken typ av skydd fick du till din surfplatta? Jag valde ett härdat glasskydd. Det ger hållbarhet och transparens.
Det låter som ett bra alternativ. Jag vill behålla skärmens tydlighet. Definitivt. Härdade glasskydd är kända för att bibehålla skärmkvaliteten. Förutom ett skydd, finns det några andra tillbehör du rekommenderar? Ja, ett tablettfodral kan ge övergripande skydd och lägga till en snygg touch. Det är en bra idé. Ett fodral kan också förhindra skador på tablettens kropp. Det är alltid bättre att vara säker än ledsen när det gäller att skydda elektroniska enheter. Absolut. Jag lägger till ett tablettfodral till min lista över viktiga tillbehör. Ett annat användbart tillbehör är en stiluspenna. Det kan förbättra precision och kontroll. Det kan vara praktiskt, särskilt för uppgifter som kräver exakt inmatning. Ja, en stiluspenna är utmärkt för att rita, anteckna eller till och med spela spel. Jag kommer definitivt att överväga att skaffa en stiluspenna också. Det låter mångsidigt. Slutligen kan ett surfplattställ vara användbart för handsfrivisning eller videosamtal. Det är ett bra förslag. Det skulle göra det bekvämare att använda tabletten. Faktum är att ett stativ kan ge en bättre betraktningsvinkel och minska belastningen på händerna. Tack för rekommendationerna, Anna. Jag ska göra en lista över dessa tillbehör. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa. Att ha rätt tillbehör kan förbättra din surfplattupplevelse. Absolut. Det är viktigt att skydda och få ut det mesta av våra enheter. Låt oss se till att vi har alla nödvändiga tillbehör för att hålla våra surfplattor i toppform. Definitivt. Anna. Här är en välskyddad och trevlig surfplattupplevelse. Skål för det, John. Låt oss göra våra surfplattor mer funktionella och snygga med dessa tillbehör. Skål verkligen, Anna. Låt oss skapa en checklista och få allt väsentligt för våra surfplattor. Absolut, John. Tillsammans kan vi få ut det mesta av våra surfplattor och njuta av deras fulla potential. Låt oss börja, Anna. Här hittar du de perfekta tillbehören till våra surfplattor. Lektion 5. Navigera i staden. Hej Anna, jag måste komma till stadens centrum. Vet du vilken buss jag ska ta? Hej John. Ja, du vill ta buss nummer 12. Det går direkt dit. Det är bekvämt. Är det en frekvent buss med regelbundna tider? Ja, buss nummer 12 går var 15:e minut under rusningstid. Det är till hjälp. Jag behöver inte vänta för länge då. Exakt. Det är en populär rutt, så bussarna är vanligtvis i tid. Finns det några landmärken eller hållplatser jag bör se upp för? De viktigaste hållplatserna på rutten är Stadshuset och Centralstationen. Bra. Jag ska se till att hålla ett öga på dessa landmärken. Det är en bra idé. Det hjälper dig att navigera dig genom staden.
Finns det en specifik busshållplats där jag ska ta buss nummer 12? Ja, det finns en särskild busshållplats precis utanför köpcentret. Det är bekvämt. Jag kan lätt nå köpcentret från där jag är. Det är ett populärt stopp, så du kommer inte ha några problem att hitta det. Ska jag förvänta mig en fullsatt buss under högtider? Ja, bussen kan bli trångt, särskilt under rusningstid. Jag kommer att ha det i åtanke och planera min resa därefter. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är bra att vara beredd på trånga bussar. Finns det en specifik biljett jag behöver köpa till den här bussen? Du kan köpa en enkelbiljett eller ett dagskort för obegränsad resa. Jag ska gå för dagspasset. Det kommer att vara bekvämare för mig. Det är ett klokt val, särskilt om du planerar att utforska staden mer. Tack för all information, Anna. Jag uppskattar din hjälp. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde hjälpa dig med dina reseplaner. Det är alltid bra att ha någon som är bekant med staden för att vägleda dig. Jag hjälper gärna till. Att utforska nya platser kan vara spännande. Definitivt. Jag ser fram emot att uppleva stadens centrum. Jag är säker på att du kommer att ha det bra. Njut av din resa, John. Tack, Anna. Jag ska se till att följa dina instruktioner och ta buss nummer 12. Säkra resor, John. Ha en underbar tid att utforska stadens centrum. Jag ska, Anna. Tack igen för din vägledning. Ta hand om dig. Lektion 6. Roliga äventyr. Hej Anna. Jag hade en fantastisk tid på vår senaste resa. Tillsammans är roligare. Hej John. Jag håller helt med. Vi borde börja planera vårt nästa äventyr. Definitivt. Det är alltid spännande att utforska nya platser och skapa minnen. Jag tycker att vi borde överväga att vandra. Det är ett bra sätt att få kontakt med naturen. Det är en fantastisk idé. Vi kan njuta av den natursköna utsikten och träna också. Exakt. Vandring gör att vi kan uppskatta skönheten i naturen. Vi kan undersöka olika spår och välja en som passar vår kondition. Ja, låt oss hitta ett spår som erbjuder en måttlig utmaning och fängslande landskap. Det skulle vara fantastiskt att nå toppen och bevittna hisnande vyer. Vi bör också packa lite snacks och vatten för att hålla oss energiska. Bra poäng. Det är viktigt att hålla sig hydratiserad och tanka under vandringen. Vi kan ta med en kamera för att fånga de fantastiska stunderna på vägen. Absolut. Vi kan dokumentera vårt äventyr och dela det med andra. Det skulle vara kul att skapa en resedagbok eller blogg om vår vandringsupplevelse. Det är en kreativ idé. Vi kan skriva om spåren, utmaningarna och belöningarna.
Vi kan till och med inspirera andra att ge sig ut på sina egna vandringsäventyr. Det skulle vara fantastiskt. Att dela våra erfarenheter kan vara både informativt och inspirerande. Vi bör också kolla väderprognosen innan vi går på vandring. Definitivt. Det är viktigt att vara förberedd och klä sig på rätt sätt för förhållandena. Vi kan bära bekväma vandringsskor och klä oss i lager för förändrade temperaturer. Det är alltid bättre att vara överförberedd än underförberedd. Säkerhet bör vara vår högsta prioritet. Vi bör informera någon om våra vandringsplaner. Ja, det är viktigt att låta en betrodd person veta var vi kommer att vara och när vi kommer tillbaka. Vi kan också bära en karta, en kompass och ett första hjälpen-kit, för säkerhets skull. Bra idé. Att vara utrustad med rätt verktyg kan göra vår vandringsupplevelse säkrare. Jag är glad över vårt nästa äventyr, John. Det kommer att bli minnesvärt. Likaså, Anna. Jag kan inte vänta med att gå på stigarna och njuta av naturens skönhet. Låt oss börja planera och göra vårt nästa äventyr att minnas. Absolut, Anna. Tillsammans ger vi oss ut på ännu en rolig och tillfredsställande resa. Jag ser fram emot det, John. Låt oss göra vårt nästa äventyr extraordinärt. Låt oss göra det, Anna. Här är spännande vandringar och oförglömliga upplevelser. Skål, John. Låt oss få ut det mesta av vår tid tillsammans och skapa livslånga minnen. Skål verkligen, Anna. Låt oss börja planera och göra oss redo för vårt nästa äventyr. Lektion 7. Balansera arbete och vila. Hej Anna. Jag har jobbat riktigt hårt den senaste tiden. Det är viktigt att vara produktiv, eller hur? Hej John, absolut. Kom dock ihåg att ge dig själv pauser och vilodagar också. Du har rätt. Vila är avgörande för att upprätthålla en sund balans mellan arbete och privatliv. Det är viktigt att ladda och undvika utbrändhet. Hur brukar du varva ner? Jag tycker om att läsa böcker eller gå en promenad i naturen. Det hjälper mig att slappna av. Det låter härligt. Att ta en paus från jobbet och ansluta till naturen kan vara föringrande. Vad sägs om dig, Anna? Hur hittar du stunder av vila mitt i ett hektiskt schema? Jag gillar att öva mindfulness-meditation. Det hjälper mig att rensa mitt sinne och hitta inre frid. Det är jättebra. Mindfulness kan vara ett kraftfullt verktyg för att minska stress och öka fokus. Absolut. Det är viktigt att hitta aktiviteter som ger oss glädje och hjälper oss att varva ner. Jag håller med. Att engagera mig i hobbyer och spendera tid med nära och kära hjälper mig också att slappna av. Kvalitetstid med vänner och familj är värdefull. Det kan vara en källa till komfort och stöd. Definitivt. Att ha ett starkt stödsystem är viktigt för det allmänna välbefinnandet. Det är viktigt att prioritera egenvård och lyssna på våra kroppsbehov. Ja, egenvård är inte självisk.
Det är nödvändigt för att upprätthålla fysisk och mental hälsa. Absolut. Kom ihåg att schemalägga regelbundna pauser under hela arbetsdagen också. Det är en bra påminnelse. Att ta korta pauser kan faktiskt förbättra produktiviteten. Ja, det tillåter våra hjärnor att ladda och hjälper oss att behålla fokus och kreativitet. Jag kommer att se till att införliva regelbundna pauser i min arbetsrutin. Tack för råd. Du är välkommen, John. Kom ihåg att balans mellan arbete och privatliv är nyckeln till långsiktig framgång och lycka. Jag uppskattar ditt stöd, Anna. Låt oss uppmuntra varandra att prioritera egenvård. Absolut, John. Tillsammans kan vi skapa en hälsosammare och mer tillfredsställande livsstil. Tack, Anna. Låt oss göra en medveten ansträngning för att hitta stunder av vila och föryngring. Håller med, John. Här är för att hitta den perfekta balansen mellan arbete och vila. Skål, Anna. Låt oss ta hand om oss själva och vårda ett välbalanserat liv. Skål verkligen, John. Här är en hälsosammare, lyckligare och mer produktiv framtid. Skål, Anna. Låt oss komma ihåg att ge oss själva pauser och vilodagar också. Lektion 8. Handla kläder. Hej Anna. Jag måste uppdatera min garderob. Jag vill ha en fin skjorta och ett par byxor. Låt oss leta efter den först. Vilken färg som helst. Hej John, säkert. Att shoppa kläder kan vara kul. Vi kan börja med att kolla in olika butiker. Det låter som en plan. Jag föredrar en skjorta som är både snygg och bekväm. Vad sägs om dig? Jag håller med. Komfort är nyckeln. Jag gillar också skjortor med intressanta mönster eller grafiska mönster. Det är en bra idé. Unika mönster kan ge en touch av personlighet till en outfit. När det gäller byxor, har du någon specifik stil eller material i åtanke? Jag är öppen för olika alternativ. Jag brukar gå för slimfit byxor i en mångsidig färg som svart eller marinblå. Slimfit byxor är ett utmärkt val. De erbjuder ett modernt och skräddarsytt utseende. Absolut. Det är viktigt att hitta kläder som passar bra och får oss att känna oss trygga. Låt oss besöka några butiker och prova olika alternativ för att se vad som fungerar bäst för dig. Det låter som en plan. Att prova på kläder gör att vi kan se hur de ser ut och känns på våra kroppar. Det är också ett bra tillfälle att experimentera med olika stilar och färger. Jag håller med. Att prova något nytt kan vara spännande och hjälpa oss att upptäcka nya modepreferenser. Låt oss inte glömma att överväga tyget. Andningsbara och högkvalitativa material är viktiga för komfort. Du har rätt. Det är värt att investera i kläder som håller och håller oss bekväma hela dagen. Vi kan också kolla onlinebutiker för ett bredare utbud av alternativ och konkurrenskraftiga priser. Online shopping erbjuder bekvämlighet och gör att vi kan utforska en mängd olika märken.
Se bara till att kontrollera storlekstabellerna och läsa kundrecensioner innan du gör ett köp. Bra poäng. Det är viktigt att se till att kläderna passar bra baserat på de angivna måtten. När vi väl har hittat den perfekta skjortan och byxorna kan vi tänka på matchande tillbehör. Tillbehör kan höja en outfit. En snygg klocka eller ett bälte kan lägga till en finish. Absolut. Tillbehör ger en möjlighet att uttrycka vår personliga stil. Jag är glad att hitta några nya tillägg till min garderob. Låt oss börja vårt shoppingäventyr. Låt oss göra det, John. Vi hittar en fin skjorta och ett par byxor som du kommer att älska. Tack, Anna. Din modeexpertis uppskattas mycket. Låt oss shoppa. Lektion 9. Stå ut på marknaden. Hej Anna. När vi utvecklar vår verksamhet är det viktigt att förstå våra kunders smärtpunkter. Håller med. Hej John, absolut. Att känna till våra kunders utmaningar hjälper oss att erbjuda bättre lösningar. Exakt. När vi förstår deras smärtpunkter kan vi brainstorma idéer om hur vi kan differentiera oss själva. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att sticka ut på marknaden är nyckeln till att locka kunder. Vi bör fokusera på att identifiera unika försäljningsargument som skiljer oss från våra konkurrenter. Håller med. Att erbjuda något annat eller lösa ett problem på ett unikt sätt kan ge oss en konkurrensfördel. Har du några inledande idéer om hur vi kan differentiera vår verksamhet? En idé är att tillhandahålla exceptionell kundservice. Att gå utöver det kan göra ett bestående intryck. Utmärkt förslag. Att behandla våra kunder med omsorg och uppmärksamhet kan bygga förtroende och lojalitet. En annan idé är att skapa en minnesvärd varumärkesidentitet genom effektiv storytelling och visuell design. Det är en bra poäng. En stark varumärkesnärvaro kan locka kunder och göra oss mer igenkännliga. Vi kan också fokusera på produktinnovation. Att utveckla unika funktioner kan få våra erbjudanden att sticka ut. Innovation är nyckeln. Att kontinuerligt förbättra våra produkter baserat på kundfeedback kan leda till framgång. Dessutom kan vi utforska partnerskap och samarbeten för att utöka vår räckvidd och erbjuda olika lösningar. Samarbeten kan ge nya perspektiv och hjälpa oss att utnyttja nya marknader. Vi bör också överväga kraften i marknadsföring och effektiv kommunikation för att differentiera oss själva. Absolut. Att skapa övertygande meddelanden och nå vår målgrupp hjälper oss att sticka ut. Att investera i marknadsundersökningar kan ge värdefulla insikter och hjälpa oss att skräddarsy våra erbjudanden efter kundernas behov. Forskning är avgörande. Att förstå vår målmarknad kommer att styra våra beslutsfattande och differentieringsstrategier. Slutligen kan vi prioritera kundfeedback och kontinuerligt förbättra baserat på deras förslag. Att lyssna på våra kunder och anpassa sig därefter visar vårt engagemang för deras tillfredsställelse. Håller med, John.
Genom att fokusera på dessa idéer kan vi differentiera oss och skapa en stark närvaro på marknaden. Tack, Anna. Jag uppskattar din input. Låt oss arbeta tillsammans för att implementera dessa strategier och få vår verksamhet att sticka ut. Du är välkommen, John. Jag är glad att se vår verksamhet blomstra. Låt oss göra skillnad på marknaden. Absolut, Anna. Låt oss differentiera oss och ge exceptionellt värde till våra kunder. Tillsammans kommer vi att uppnå framgång. Tillsammans, John. Låt oss sticka ut och göra en positiv inverkan. Här är en ljus framtid. Skål, Anna. Här är vår resa för differentiering och framgång. Lektion 10. Hemlagad glassbegär. Hej Anna. Jag har längtat efter lite hemlagad glass på sistone. Det låter fantastiskt, eller hur? Hej John, absolut. Det är något speciellt med smaken av hemlagad glass. Jag håller med. Färskheten och smakerna är oöverträffade. Har du någonsin gjort glass hemma? Ja, det har jag. Det är en rolig och utsökt aktivitet. Dessutom kan du anpassa smakerna efter eget tycke. Det är fantastiskt. Jag skulle gärna lära mig hur man gör det. Har du några favoritglassmaker? Var börjar jag? Jag älskar klassiska smaker som choklad och vanilj. Men jag tycker också om att experimentera med unika kombinationer som lavendelhonung eller saltad karamell. Dessa smaker låter fantastiskt. Jag är mer av en fruktig person. Jag gillar smaker som jordgubbe eller mango. Fruktiga smaker är uppfriskande, särskilt under sommaren. Låt oss utforska några recept för hemlagad glass. Det är en bra idé. Jag är glad att prova att göra min egen glass. Har du några receptrekommendationer? Ett enkelt recept är en grundläggande vaniljglass. Du behöver mjölk, grädde, socker och vaniljextrakt. Det är en klassisk smak som kan avnjutas på egen hand eller kombineras med andra desserter. Det låter gott. Jag gillar tanken på att börja med en klassisk smak. Vad är processen för att göra det? Det är ganska enkelt. Först måste du värma mjölken och grädden tillsammans i en kastrull tills den är varm men inte kokande. Sedan vispar du in socker och vaniljextrakt tills det är väl kombinerat. Därefter låter du blandningen svalna och kyl den i några timmar. Slutligen häller du den i en glassmaskin och vrider den enligt maskinens instruktioner. Det låter genomförbart. Jag gillar att det inte kräver för många komplicerade steg. Jag ska ge det ett försök. Jättebra. Jag är säker på att du kommer att njuta av processen och den läckra hemlagade glassen i slutet. Tack för att du delar receptet, Anna. Har du några tips för att göra glassen extra krämig? Absolut. Ett tips är att se till att blandningen är väl kyld innan den skärs. Detta hjälper till att uppnå en krämigare konsistens. Du kan också lägga till en liten mängd majsstärkelse eller gelatin i blandningen för att förbättra krämigheten. Det är användbara tips.
Jag kommer att ha dem i åtanke när jag gör glassen. Jag kan inte vänta med att smaka på det. Jag är upphetsad för dig, John. Hemlagad glass är en god bit värd att njuta av. Njut av processen och de läckra resultaten. Tack, Anna. Jag uppskattar din vägledning. Jag ska låta dig veta hur det blir. Låt oss njuta av lite hemlagad glass snart. Låter som en plan, John. Ser fram emot det. Njut av ditt glasstillverkningsäventyr. Kommer att göra, Anna. Tack än en gång. Här är för att tillfredsställa vår söta tand med hemlagad glass. Lektion 11. Dela idéer och förslag. Hej Anna. Jag har funderat på sätt att förbättra vårt projekt. Om det är en bra idé, vad föreslår du? Hej John. Jag är glad att du är öppen för nya idéer. Jag föreslår att du genomför en undersökning för att samla in feedback från vår målgrupp. Det är ett bra förslag, Anna. En undersökning kommer att ge värdefulla insikter och hjälpa oss att fatta välgrundade beslut. Hur ska vi göra det? Vi kan skapa en onlineundersökning med hjälp av en plattform som Google Forms eller SurveyMonkey. Vi utformar frågor som behandlar specifika aspekter av vårt projekt och delar enkätlänken med vår publik. Utmärkt! Genom att göra det kan vi samla in data direkt från vår målgrupp och förstå deras preferenser. Några andra förslag? En annan idé är att vara värd för en fokusgrupp eller en serie intervjuer med en utvald grupp individer som representerar vår målmarknad. Det kommer att göra det möjligt för oss att ha djupgående diskussioner och samla kvalitativ feedback. Det är ett bra förslag, Anna. Interaktioner ansikte mot ansikte kan ge värdefulla insikter och hjälpa oss att förstå vår publik på en djupare nivå. Jag ska försöka organisera en fokusgrupp. Dessutom kan vi analysera våra konkurrenters strategier och identifiera områden där vi kan differentiera oss. Detta kommer att ge oss en konkurrensfördel. Det är en smart inställning, Anna. Att förstå våra konkurrenters styrkor och svagheter hjälper oss att positionera oss effektivt. Jag kommer att göra en grundlig konkurrentanalys. Ett annat förslag är att utforska partnerskap med andra företag eller påverkare i vår bransch. Samarbeten kan utöka vår räckvidd och locka en bredare publik. Det är en utmärkt idé, Anna. Att samarbeta med andra kan ge nya perspektiv och öppna dörrar till nya möjligheter. Jag ska börja undersöka potentiella samarbeten. Vi bör också överväga att utnyttja sociala medieplattformar för att engagera oss i vår publik och bygga en stark online-närvaro. Det är ett effektivt sätt att ansluta till vår målmarknad. Det är en bra poäng, Anna. Sociala medier är ett kraftfullt verktyg för kommunikation och varumärkesbyggande. Jag kommer att arbeta med att utveckla en strategi för sociala medier. Slutligen föreslår jag att vi regelbundet granskar och analyserar våra data och feedback för att fatta datadrivna beslut. Det hjälper oss att identifiera förbättringsområden och mäta våra framsteg. Absolut, Anna. Kontinuerlig förbättring är nyckeln till framgång. Jag kommer att se till att vi skapar en återkopplingsslinga och regelbundet analyserar våra data. Det låter som en bra plan, John. Genom att implementera dessa förslag kan vi förbättra vårt projekt och bättre tjäna vår publik. Tack,
Anna, för din värdefulla input. Jag uppskattar dina förslag. Låt oss arbeta tillsammans för att genomföra dessa idéer och ta vårt projekt till nya höjder. Du är välkommen, John. Jag är glad att se vårt projekt blomstra. Tillsammans gör vi det till en framgång. Tillsammans, Anna. Låt oss förvandla dessa idéer till handlingar och uppnå våra mål. Här är ett innovativt och framgångsrikt projekt. Lektion 12. Dela berättelser och erfarenheter. Åh, trevligt. Var hittade du den? Jag hittade den i en lokal butik i centrum. De har unika och trendiga föremål. Det är jättebra. Jag älskar att upptäcka dolda pärlor i staden. Hittar du ofta intressanta saker där? Ja, jag tycker om att utforska olika butiker och marknader. Du vet aldrig vad du kan stöta på. Det är sant. Det är alltid spännande att snubbla över något oväntat. Delar du dina berättelser med andra? Absolut. Jag älskar att dela mina shoppingäventyr med vänner och familj. Det är ett roligt sätt att ansluta och utbyta erfarenheter. Jag håller med. Att dela berättelser gör att vi kan lära av varandra och upptäcka nya platser. Har du någonsin inspirerat någon att besöka en butik du rekommenderade? Ja, jag har. Det är tillfredsställande när någon besöker en butik baserat på min rekommendation och tycker om sin upplevelse. Det är som att sprida upptäcktsglädjen. Det är underbart. Dina rekommendationer måste hålla mycket vikt. Jag måste notera dina favoritbutiker. Jag delar gärna mina rekommendationer med dig, John. Låt mig veta om du letar efter något specifikt. Tack, Anna. Jag uppskattar din vilja att dela. Jag letar alltid efter unika butiker med intressanta fynd. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kan hjälpa till. Att utforska nya platser och dela berättelser är något jag tycker om. Låter som en fantastisk hobby. Jag ska se till att hålla dig uppdaterad om alla intressanta upptäckter jag gör också. Det skulle vara jättebra, John. Jag ser fram emot att höra om dina erfarenheter. Det är som att ta en virtuell rundtur i staden. Absolut, Anna. Att dela våra berättelser gör att vi kan uppleva staden på ett nytt sätt, även om vi inte fysiskt kan vara där tillsammans. Det är skönheten i storytelling. Det för människor närmare och skapar kontakter, oavsett vad vi är. Du har helt rätt, Anna. Berättelser har kraften att överbrygga avstånd och skapa delade upplevelser. Låt oss fortsätta dela och inspirera varandra. Jag kunde inte hålla mig mer, John. Här är glädjen av berättande och de äventyr som väntar oss. Låt berättelserna utvecklas. Skål, Anna. Må våra berättelser inspirera och ge glädje till andra. Låt oss hålla berättelserna flytande och anslutningarna växa. Lektion 13. Utforska lokala butiker. Åh, trevligt. Var hittade du den? Jag hittade den i en lokal butik i centrum. De har unika och trendiga föremål. Det är jättebra.
Besöker du ofta lokala butiker? Ja, jag tycker om att utforska olika butiker och marknader. Du vet aldrig vad du kan stöta på. Det är sant. Det är alltid spännande att snubbla över något oväntat. Har du hittat några andra intressanta butiker i området? Definitivt. Det finns en annan butik några kvarter bort som har ett stort urval av handgjorda smycken. Handgjorda smycken låter fascinerande. Jag måste kolla in det. Finns det några andra typer av butiker du gillar att utforska? Förutom butiker tycker jag också om att besöka antikaffärer och second hand-butiker. Du kan hitta några unika skatter där. Det låter som ett roligt sätt att upptäcka dolda pärlor. Jag måste följa med dig på ett av dina shoppingäventyr någon gång. Det skulle vara jättebra, John. Det är alltid roligare att utforska nya platser med en vän. Jag håller med. Att utforska tillsammans gör att vi kan dela våra erfarenheter och upptäcka nya saker. Har du någonsin hittat något riktigt speciellt i en butik? Ja, jag hittade en gång en vintageklänning som var i utmärkt skick. Det var en unik bit. Det är fantastiskt. Det måste ha varit som att hitta en skatt. Har du några tips för att hitta unika föremål i butiker? Ett tips är att ta dig tid och bläddra igenom allt. Ibland är de bästa fynden dolda bland racken. Det är en bra poäng. Tålamod är nyckeln när det gäller att hitta unika föremål. Jag kommer att ha det i åtanke. Har du några andra tips? Ett annat tips är att inleda en konversation med butiksägare eller personal. De har ofta värdefulla insikter och kan rekommendera dolda pärlor. Att bygga en relation med butiksägarna gör shoppingupplevelsen ännu roligare. Jag kommer att göra ett försök att få kontakt med dem. Tack för tipsen, Anna. Du är välkommen, John. Jag är glad att jag kunde dela några tips med dig. Trevlig shopping och må du hitta många unika skatter. Tack, Anna. Jag uppskattar din vägledning. Låt oss fortsätta utforska lokala butiker och avslöja dolda pärlor tillsammans. Absolut, John. Här är fler shoppingäventyr och glädjen att upptäcka något speciellt. Låt oss gå. Skål, Anna. Låt oss gå in på dessa shoppingeskapader och skapa varaktiga minnen. Till nya butiker och unika fynd. Lektion 14. Bakning av söta godisar. Hej Anna, jag har experimenterat i köket nyligen. Vi gör en mängd olika kakor och pajer. Det är en söt godbit för alla. Hej John, det låter gott. Bakning är ett så underbart sätt att tillfredsställa vår söta tand. Vilken är din favorit efterrätt att göra? Jag tycker om att göra chokladkakor. Doften av nybakade kakor är oemotståndlig. Vad sägs om dig, Anna? Jag älskar att baka äppelpaj. Kombinationen av kanel och äpplen är helt enkelt förtjusande. Har du några hemliga tips för att göra perfekta kakor? Ett tips är att kyla kakdegen innan du bakar. Det hjälper till att förhindra att de sprider sig för mycket och resulterar i en tuggare konsistens.
Det är ett bra tips, John. Jag tänker på det nästa gång jag bakar kakor. Har du några tips för att göra en fläckig pajskorpa? Absolut. Ett tips är att använda kallt smör och isvatten när du gör degen. Det hjälper till att skapa lager och ger dig den önskvärda flakigheten. Det visste jag aldrig. Tack för att du delar, John. Jag ska ge det ett försök. Bakning kan vara så kul. Särskilt när vi lär oss nya tekniker. Du är välkommen, Anna. Bakning är en kontinuerlig inlärningsprocess och det är alltid spännande att prova nya saker. Har du någonsin haft några bakmissöden? Ja. Jag glömde en gång att lägga bakpulver till en tårta och det blev riktigt tätt. Men vi lär oss av våra misstag, eller hur? Absolut. Bakningsolyckor händer för alla. Det viktiga är att fortsätta försöka och inte vara rädd för att experimentera. Har du ett favoritrecept? Jag har ett familjerecept på chokladkaka som har gått i arv i generationer. Det är definitivt min favorit genom tiderna. Familjerecept är bäst. De har så många minnen och traditioner. Jag skulle gärna vilja prova din chokladkaka någon gång. Kan du dela receptet? Visst, jag skulle gärna dela det med dig, John. Jag är säker på att du kommer att njuta av det lika mycket som min familj gör. Bakning förenar människor. Tack, Anna. Jag uppskattar din vilja att dela. Bakning är verkligen ett underbart sätt att få kontakt med andra och sprida glädje genom godis. Du är välkommen, John. Bakning är ett universellt språk som ger leenden till människors ansikten. Låt oss fortsätta baka och dela våra söta skapelser. Absolut, Anna. Här är många fler bakäventyr och glädjen att njuta av läckra godsaker. Låt oss baka på! Lektion 15. Konstnärliga verktyg och tekniker. Hej Anna! Jag har jobbat med några målningsprojekt nyligen. För målning behövde jag penslar och rullar. De andra projekten krävde bara. Hej John, det är intressant. Det är fantastiskt hur olika konstprojekt kräver olika verktyg. Vilka andra verktyg behövde du? Jag behövde också en palett och lite färg. Blandning av färger är en viktig del av målningsprocessen. Jag håller med, John. En bra palett hjälper oss att blanda färger och skapa unika nyanser. Använder du några specifika målningstekniker? Ja, jag experimenterade med både våt på våt och torrborstningstekniker. Vet on vet ger en mjukare look, medan torrborstning ger textur. Det är fascinerande. Olika tekniker kan helt förändra resultatet av en målning. Har du provat någon annan teknik? Jag har också provat glasering, vilket innebär att skikta genomskinliga färger för att skapa djup och rikedom i konstverket. Glasning låter spännande. Det måste lägga till en vacker ljusstyrka till målningen. Har du några favoritfärger att jobba med? Jag tycker om att arbeta med blå och gröna. De framkallar en känsla av lugn och natur. Vad sägs om dig, Anna? Några favoritfärger? Jag dras till varma jordtoner som bruna och apelsiner. De får mig att känna mig jordad och mysig. Färger har en sådan inverkan på våra känslor.
Absolut, Anna. Färger har kraften att framkalla olika känslor och sätta stämningen i ett konstverk. Det är verkligen fascinerande. Har du någonsin provat någon annan konstform? Ja, jag har ägnat mig åt keramik och skulptur. Det är ett annorlunda sätt att uttrycka kreativitet och arbeta med tredimensionella former. Keramik och skulptur kräver en annan uppsättning färdigheter. Det är imponerande hur konst kan ta så många olika former. Har du några tips för nybörjare i konstvärlden? Ett tips är att träna regelbundet och inte vara rädd för att göra misstag. Konst är en resa av självuttryck, och varje slag räknas. Det är ett bra tips, Anna. Uthållighet och omfamning av inlärningsprocessen är nyckeln. Har du några favoritartister som inspirerar dig? Jag är inspirerad av Vincent van Goghs verk. Hans användning av livfulla färger och uttrycksfulla penseldrag är verkligen fängslande. Van Goghs konst är tidlös. Hans unika stil fortsätter att inspirera generationer av konstnärer. Tack för att du delar, Anna. Låt oss fortsätta utforska konstvärlden tillsammans. Du är välkommen, John. Konst är ett oändligt äventyr. Låt oss fortsätta att skapa, utforska och bli inspirerade. Här är våra konstnärliga resor. Skål, Anna. Må våra konstnärliga strävanden ge oss glädje, uppfyllelse och oändlig kreativitet. Låt oss måla vår värld med färger och fantasi.